Okay? Now, here we, två olika, en av dem är konjugat och en av dem är en kvadreringsregel som vi ska använda. Så vi ska tänka på, för A så har vi konjugat, så det måste vara så här, A plus B, A minus B. Och produkten på den är A upphöjt till 2 minus B upphöjt till 2. Så A har vi 7x i kvadrat, så tar jag med 3 i kvadrat. Så har vi 49x i kvadrat, subtraher med 9. För b däremot, för b så har vi en kvadrat. Så har vi a plus b i kvadrat. Och produkten på den är a upphöjt till 2, och därmed 2ab, och därmed b upphöjt till 2. Nu fortsätter vi. Har vi, nej inte, lika med tecken. Så har vi 5xb nu då. 5x i kvadrat. Och därmed 2 multiplicerar med a som är 5x. Multiplicerar med b som är 2i. Och därmed 2i i kvadrat. Så har vi 25. X upphöjt till 2. Och därmed 20. Xy. Och därmed 4i. Upphöjt till 2 där. Mm?